Ja, jag säger, jag glömmer aldrig den tiden när jag var hemsamarit. Det var ju underbara människor. Ni var så glad när jag kom så. Och det är ni nu också, men ni säger ju det att vi har så lite tid. Jag tror det är mycket stressen som gör att det är mycket folk som blir dåliga, ja. Och ni får arbeta alldeles för mycket. Ni får ingen ro. Arbete med hemtjänst, personlig assistans, biståndsbedömning och hemsjukvård ställer nu annorlunda krav i yrkesrollen jämfört med förr. Det handlar om att vi måste ha ett brett register för att på bästa sätt möta brukarens behov. Men de högre kraven innebär också större påfrestningar. Statistik från AFA-försäkring visar att denna personal löper hög risk att drabbas av arbetsrelaterade skador och sjukdomar. Verksamheten har ju utvecklat sig en hel del inom just hemtjänsten och personlig assistans. Personlig assistans är ju ändå fortfarande ganska ny företeelse om man ser på det historiskt. Och just här att arbeta i en annans hem har ju utvecklat sig. Dels genom att det är ett mycket mer professionellt arbete idag. Och vi kräver ju som arbetsgivare också att det ska vara professionellt. Förut talade man om att med kärlek och omsorg vårda. Idag räcker inte det. Behoven ökar och kraven likaså. Därför har Sveriges kommuner och landsting samt de fackliga organisationerna tillsammans tagit initiativ till ett förebyggande projekt som fått namnet Vård i annans hem. Projektet har resulterat i ett verktyg som är tänkt att fungera som stöd för arbetsplatserna i deras dialog om hur man uppnår en bättre arbetssituation. Verktyget ska också stimulera till åtgärder och handling. Förhoppningen är att förbättra det förebyggande arbetsmiljöarbetet för de som arbetar med hemtjänst, personlig assistans, biståndsbedömning och hemsjukvård. Verktyget erbjuds nu landets samtliga kommuner och landsting. Det handlar alltså om ett material som stimulerar till dialog. Ett material som engagerar, involverar och ger underlag för förståelse och handling. Materialet har testats av arbetsgrupper runt om i landet. Verktyget Vård i annans hem bygger på en pedagogik där alla ska känna att de är delaktiga och där alla kan bidra. Materialet är indelat i 6 övningar som vardera tar cirka 1,5 timme att genomföra. Övningarna behandlar olika teman där deltagarna får möjlighet att utveckla samtalet på arbetsplatsen, diskutera den egna arbetsmiljön och komma fram till utvecklingsmöjligheter, utväxla tankar om den egna historien och framtiden, samtala kring hur olika roller samverkar runt brukarna, se över hur kommunens arbete kring brukarna fungerar samt diskutera hur deltagarna ser på olika situationer de ställs inför i det dagliga arbetet. Varje deltagare får en arbetsbok. Den innehåller instruktioner och utrymmen för slutsatser och lärdomar. För att kunna leda samtalen i arbetet med övningarna finns ett omfattande stödmaterial, bland annat i form av handbok och film. Det vi diskuterar som vi tror att det bör leda till, det är ju att det ska ge en friskare och nöjdare personal. Och det blir ju samtidigt att då ger vi en väldigt bra kvalitativ vård hos de som vi arbetar hos. Och det är ju sånt som ska gynna alla parter, och det är ju samtidigt att vi kanske blir ett attraktivt yrkesområde. Och det blir en statushöjning som är viktigt för alla. Den här typen av satsning blir alltid bäst när personer som har erfarenhet bidrar med synpunkter och berättar hur saker och ting verkligen är. Därför har 6 organisationer varit involverade i framtagandet av materialet. Det är Skärholmens och Älvsjös stadsdelsförvaltningar i Stockholm. Det är Munkfors kommun.
Arvika kommun, Mölndals stad samt Askims Frölunda Högsbo stadsdelsförvaltning i Göteborg. Det kommer ju leda till att arbetsskador kommer att minska. Framförallt så kommer man ju kunna ringa in mer vad arbetsmiljö är och vad det vi ska arbeta med kommer betydligt. För det är det inte alltid idag. Alltså man kan uppleva som undersköterska att arbetsmiljö, att det handlar inte om mig utan det handlar om så mycket annat fast hela tiden handlar om mig. Ja, verktyget vård i annans hem ska leda till att de arbetsrelaterade skadorna och sjukdomarna på sikt kommer att minska. Och de som arbetar med hemtjänst, personlig assistans, biståndsbedömning och hemsjukvård kommer då att må mycket bättre. Och våra brukare likaså. Hej! Jag har haft förmånen att vara pedagogiskt ansvarig i utvecklingen av det här materialet. Det ni nu ska börja jobba med är resultatet av ett nära samarbete med många av era kollegor runt om i landet. Kollegor som bidragit med synpunkter, erfarenheter och idéer. Jag vill därför för projektgruppens räkning rikta ett varmt tack till alla er. Så, lycka till nu i arbetet med vård i annans hem.